Välkomna till Vinnarspåret med mig, Kevin Oskarsson. Den här veckan så kommer vi vara, är det V75-finaler på Solvalla, huvudstadsarenan. Den här tävlingsdagen ska bli otroligt kul att kolla på, för det är ju både finaler och även lite sådana Margareta-lopp igen. Och det är väldigt hög klass på både finalerna och de Margareta-loppen, så det ska bli... Det ska bli väldigt kul att få följa den här tävlingsdagen. Innan vi drar igång så ska jag säga att ni får inte glömma att gå in på eStable.se och använda rabattkoden Kevin för att få ett bättre pris till loppsimulatorns hjälp. Som sagt, Solvalla tycker jag är en väldigt bra bana. Den är bra på... Den passar väldigt många hästar. Man kan ha olika bra egenskaper på hästarna. Det går att vinna både bakifrån och från ledningen. Det är väl lite spår 1 och 2 på autostart just på, speciellt på 2000 meter som är lite knepig. Men annars är det bra tycker jag. Jag tycker Solvalla är väldigt roligt och intressant att tävla på. Det är en rolig arena. Och jag tycker det är en... Ofta så är det väldigt bra underlag också, så att hästarnas prestationer kommer ofta till bra hjälp. Liksom, ju bättre form du har på hästen, så ju ofta så blir det bra när du är på Solvalla på så sätt. Och självklart, ju bättre lopp du är med i, så gynnar du alltid. Vi drar igång direkt. Vi börjar med en silverdivisionsfinal. 2100 meter autostart. Det är som sagt, alla lopp idag är väldigt, väldigt bra. Favorit är nummer 1, Borups Victory. Åkte på torsk senast, men jag tyckte han gjorde det riktigt bra ändå. Vann det loppet, gjorde nummer 7, King of Everything, som var fantastiskt fin då. Hade i och för sig lite mer växlar då. Jag tror att Borups Victory kommer vara bättre den här gången under final och sådär. Och jag har förstått så har väl vintern lättat upp lite mer där uppe i Norrland också, vilket gjort att det är alltid lite lättare att ställa hästarna i form ju bättre banor man har hemma. Men det här är ett bra lopp. Som sagt, både Eros Solar var bra sist, Hell Patrol och det här är ett bra lopp tycker jag överlag, men jag tror Borups Victory kommer. Jag tror att det är väldigt hög kapacitet på den, så att jag tror den kommer höja sig nu när det blir bättre sortens lopp. I det här loppet så kommer jag att ta hjälp av loppsimulatorn med hästens form, startpoäng och rekordtid på distansen sedan 6 månader. Och med de parametrarna så blev det ju Axel Ruda, Hell Patrol och Eros Solar. Så det var en rätt intressant ranking faktiskt. Axel Ruda har gått jättebra en längre tid, eller i stort sett hela vintern faktiskt. Så att det kan vara en rolig skräll faktiskt. Vi går vidare till V75-2. Här har vi klass 2-final. 2100 meter autostart. Favorit här är Frankie Godiva. Som jag tyckte såg väldigt fin ut när han vann i Halmstad. Det är en fin häst jag tror han är under bra utveckling faktiskt. Det är en bra häst, men... Det är synd att nummer 12, Yard Steve, fick så dålig spår, för det tror jag är en riktigt bra häst faktiskt. Jag har sett den sen den började starta i stort sett och varit imponerad tidigt av den. Just på hur den såg ut. Det är en häst jag gillar kraftigt faktiskt. Så det är synd på spåret där, men jag är inte förvånad faktiskt om den är med ändå. Det här loppet tycker jag är väldigt öppet. Jag tycker det är många fina hästar som knappt har någon procent överhuvudtaget faktiskt. 9 Frasse, jättefin häst. Även Jörgen S. Erikssons andra häst där, Solkattens Lukas, gick ju jättebra på Örebro. Lite tråkigt spår på den. Men som sagt, i det här loppet tror jag faktiskt man kan hitta ganska vettiga hästar med riktigt bra form faktiskt till väldigt låg procent. Det är en öppen final och
hästar som är under bra utveckling. Det är lågklass som hästar som är under bra utveckling och det är säkert ett par hästar som kommer ta beslut och dra lite växlar. Så att, det här är en intressant avdelning. I den här avdelningen så kommer jag ta hjälp av hästens form, jag kommer ta snitt per start och jag kommer ta distans. Och med de parametrarna så blev det just nummer 12 Gerd Stig som etta, nummer 7 Frankie Godiva tvåa och 10 Sultan Si blev trea. Det är tre väldigt fina hästar så det blev rätt tycker jag. Rätt ranking. Vi går vidare till lopp 3, eller avdelning 3. Det här är Margaretalopp, 4-åriga hingstar och valacker. Fantastiskt lopp faktiskt. Det kan vara många av de här, eller majoriteten av de här hästarna kommer faktiskt vara med i en final senare under sommaren. Så det här loppet ska man verkligen njuta av att titta på. Jag tycker att det är svårt. Man kommer få ta ställning lite på vilka sorts hästar man tycker är bra själv. För det är otroligt öppet. Så att i stort sett hela loppet faktiskt kan vinna. Det är några få där som kommer få det lite tufft, men överlag annars så är det ett väldigt, väldigt bra lopp. Jag kommer tro mycket på nummer 1 Ante La Rock och även 5 Bedazzled Socks. Jag kommer göra bra lopp direkt. Tetrick Vanja ska bli intressant att se nu när han möter bättre hästar och autostart. Men det här är ett fantastiskt bra lopp. Det är snudd på faktiskt att det är bästa loppet på hela tävlingsdagen. I det här loppet så kommer jag ta hästens form. Jag gillar att ta det när det är speciellt en final och stora lopp för då det blir väldigt stor betydelse. Även tränarens form och prestation på distansen senaste 4 månader kommer jag ta. Och med det så blir det There's No Limit nummer 12, Let's Do It och Tetrick Vanja. Det blev en dubbel Stefan Melander där. Det var ganska intressant faktiskt, även om jag tror att det blir svårt för dem från lite sämre sortens spår. Men nej, det var intressant faktiskt. I det här loppet så kan man ju kolla på triggers på nummer 1, Ante La Rock. Han har inte startat på 121 dagar. Så det kan man ju ta med sig. Och även nummer 3, Urban Afrika, har inte startat på 196 dagar. Och han har galopperat i de 3 av de sista 5 starterna, så det kan man alltid ta med sig. Det är en hel del hästar i det här loppet som gör årsdebut som inte har startat på länge som man ska ta med sig. Så att, i det här loppet är det bra att ta hjälp av just triggers. Vi går vidare till V75-4. Här har vi Hannemeras avtackningslopp, diamantstofinal, 2100 meter voltstart. Diamantstofinalen är alltid öppna och bra. Det är många intressanta hästar alltid på lite olika, vad säger man, svårighetsgrader på spår tycker jag. Jag tycker alltid det är lurigt med sådana här lopp när det är voltstart och olika volter. Speciellt i finalerna så har ju tränarna ställt i ordning hästarna bra. De är på tårna. Så det är svårt, mycket hänger på vilka sorts spår de har, om de går iväg från start eller inte. Så att, det gäller att plugga på hur hästarna är just i voltstart i sådana här lopp. Favorit är Athena Face. Har gått bra. Just i det här läget så är hon 42%, vilket jag tycker är lite väl högt. Andrahandare är Fabulous Pellini som har gått bra. Men i det här loppet är det många hästar faktiskt som har visat bra form som knappt är spelade faktiskt. Vi kan ta nummer 11, Olga Utka, 1%. 12 Sanibel 2% och även nummer 9 Ninja Zon till 2%. Så det finns en hel del bra drag faktiskt. Även nummer 14 Love No Pain 4% är en jättebra häst som har varit ute mot riktigt bra ston. Så att, är det här loppet så finns det en hel del faktiskt att hitta till bra procent.
I det här loppet så har jag valt att ta hjälp av loppsimulatorn med hästens form, galopp för, och spår på aktuell bana just för att det är voltstart och olika volter. I det loppet blev ett av favoriten nummer 6 Athena Face före andra handen Fabulous Bellini och nummer 15 Breeze. Så att det var bra. Det var bra för dem som tänker gå på favoriten, men det är jag tycker det här loppet är väldigt mycket hästar som är låg procent som är intressant i det här loppet. Vi trampar vidare till V75-5. Här har vi gulddivisionsfinal, 2140 meter autostart. Knapp favorit just nu är nummer 5 Eddie West. Har ju gått bra under vintern där, var kanske inte lika bra där på Bergsåker. Jag tror han kommer gå bra nu, det är hemmaplan, bra spår, final också och stallet har nog siktat hit också, så att, jag tror han kommer gå bra. Jag blev lite besviken på förra gången var faktiskt nummer 9, Four Guys Dream, men vad jag hörde så var han väl lite nedsatt i det loppet. Spår 9 tror jag är perfekt spår för han, då kan han smyga med och få det loppet behöver på rulle. Mycket av det loppet kommer ju avgöras hur startrusningen blir. Det är många bra hästar och många startsnabba hästar, så det kan bli riktigt lång utdragen körning i loppet, vilket kommer gynna nummer 9 Four Guys Dream faktiskt, så att jag tror han kommer komma med bra form och han har ett intressant läge i det här loppet tycker jag. En intressant grej hade faktiskt varit, men jag är lite tveksam på om man verkligen kan hålla upp ledningen. Nummer 1, Aetos Kronos. Skulle den nästan komma till ledningen så hade det varit intressant om de väljer att köra där i lite högre tempo. För vi vet ju tidigare vilka prestationer han har gjort när han har fått dragit på ledningen själv. Eller när det framförallt har blivit högre tempo så har den blivit bättre och bättre. Så att, det har varit intressant faktiskt med den hästen med riktigt högt tempo och se om man kan komma tillbaka till den nivån han var på. I det här loppet så kommer jag ta hjälp av loppsimulatorn med faktiskt bara hästens form och startpoäng. Just för att jag tycker den är så hög. Alla hästar i det här loppet är i en hög klass. Och dagsformen är väldigt, väldigt viktig just i det här loppet, för att alla hästar i det här loppet har hög kapacitet. Och då blev det nummer 8, Hero Boko, före 4, Chapoy och nummer 9, Four Guys Dream. Helt rätt ranking tycker jag. Jag vill lite fundera som vart Hero Boko kommer hamna under det spåret. Han är ju startsnabb så de kommer säkert köra framåt, men jag är osäker på vart han hamnar, men det var rätt ranking tycker jag och intressant ranking. Vi går vidare till V75-6. Här har vi en klass 1-final, 2140 meter autostart. Favorit i det här loppet är nummer 5 Bugatti Hall, som har gått bra mest hela vintern tycker jag och tycker bara han går från klarhet till klarhet. I det här loppet är det en del bra hästar faktiskt som jag tror kommer höja sig faktiskt nu när det är final. Även 5 Bugatti Hall, 2 Dynamite Sensation, även 6 Bully USM. Och nu fick hon ett dåligt spår igen, Marabou Brodda, men gick jättebra förra gången faktiskt. Så det är synd på ett dåligt spår igen. Bra lopp, men jag tror faktiskt att det kommer stå mellan de tre första jag nämnde där. Det är tre riktigt fina hästar. Jag gillar speciellt den Bugatti Hall, jag tror att den kommer vara med något av årgångsloppen i år faktiskt som 4-åring, det tror jag. Vi går vidare till loppsimulatorn och se vad vi ska ta. Här ska vi ta hästens form, tränarens form och spår på aktuell bana. Just för att jag tycker att det är en lite lägre klass och då tycker jag att just spåren spelar in ganska bra. Och med det så blev det Bugatti Hall 1, Dynamite Sensation 2 och 10 Dream Sensation 3.
De har ju spår 5, 2 och 10, så att nej, jag tycker det var bra. Det är tre bra hästar, så det var helt rätt ranking. Jag tror faktiskt på mycket på Bugatti Hall. Jag tror det kan vara ett eventuellt singelsträck faktiskt. Det tror jag. Vi går vidare till den avslutande avdelningen. 2140 meter autostart. Favorit här är nummer 11, High on Pepper. Har ju gått jättebra, fantastiskt fin häst. Men jag tror att det kan bli lite jobbigt faktiskt för den från just spår 11. 40% tror jag är lite väl mycket från det spåret faktiskt. En väldigt fin häst tycker jag är nummer 3, Comes with Age. Har fått ett väldigt fint läge nu och besitter ju hög kapacitet faktiskt. Så den hästen är intressant att se upp med faktiskt. Även nummer 2, Bottnas Idol, tycker jag går bra varenda gång. Hoppas inte han hamnar för långt bak bara. Han är inte så jättestartsnabb heller. Men det är väldigt fin häst faktiskt. Tror faktiskt att det här loppet kommer... Mycket hänger nog på vem som kommer satsa och välja på att köra ledningen faktiskt. För att jag tror favoriten kommer få en svårare väg fram. Om man vill köra fram till dödens. Om man ska vara med i matchen tidigt så kommer man ju behöva ta ett initiativ tidigt. Och då tror jag att det kommer bli tungt faktiskt för dem. Så det kan vara favorit i fara. I det här loppet så kommer jag ta hjälp av loppsimulator med hästens form, distans och senaste tid på distans senaste 2 månader. Med det så blev det nummer 7, So Far Away Oz, Bottnas Idol och nummer 3, Comes With Age. Helt rätt ranking tycker jag, det är 3 bra hästar. De har hög kapacitet alla de 3 hästar, så det var helt rätt ranking. Frågan är bara vart Kenneth hamnade med So Far Away Oz. Jag synd att han fick ett sämre spår med den faktiskt, för det är en riktigt fin häst. Men det var en bra ranking tycker jag. Men sagt, nummer 3, Comes With Age, tycker jag är lite dragare lopp faktiskt, det tycker jag. Ja, det var det. Jag hoppas ni har fått med lite information. Ni får inte glömma att gå in på istable.se och lyssna på podcasten. Och ni får väldigt gärna gilla och dela det här. Ja, och som sagt, ni får njuta av tävlingarna och kolla in de otroligt fina Margareta-loppen och även finalerna. Tack så mycket. Hej.